Gå fram till random person. Säg att du vill visa dem något alldeles speciellt. Vänd dig om. Smör in hela ansiktet med jordnötssmör och vänd tillbaka. Haha, sjukt va? Ska man säga så. Är ni med? Ja. Det var väl bra. Gud, hur känns det, Malin? Förnedrande känns det. Ja, det känns. Förnedrande och kladdigt. Där borta har vi en korvgubbe. Honom ska du ta. Tjena där, grabben. Du, jag måste visa dig en sak. Får jag göra det? Ja. Vad gör hon, tänker jag? Sjukt, va? Tjena. Nej, det är jordnöts. Smart, tror jag. Då ska jag gå. Ja, tack för att du... Tack. Kolla. Hej då. Hej då. Härlig promenad tillbaka.